Hallå internet! Hörni, vi har inte riktigt pratat färdigt om den här, Xiaomi Mi Note 10. Den nya mobilen ifrån Xiaomi, kinesiska Xiaomi som alltså har börjat säljas i Sverige nu. Och jag har ju jobbat med Xiaomi så att det här är en del av ett betalt samarbete med dem. Och jag har också gjort en sak idag med den här mobilen som jag alltså spelade in med den. Men jag tänkte ni vill kanske se den också, ni vill se vad som finns i lådan och sådär. Så att jag tänkte att vi gör väl en klassisk unboxing. Sen dessutom som en liten bonus, så efter att jag har packat upp den här så kommer ni att få träffa Jackson som är en australiensisk fotograf som har åkt med i Xiaomi och arbetat med den här kameran och tagit fantastiska bilder. Han får berätta lite grann om hur han tycker att det funkar. Och sen så får ni dessutom träffa dagens solstråle, kan vi behöva i november. Kvinnan som är som man säger, fankontakt, eller hon är ansvarig för att ta hand om Xiaomi alla Mi Creators och alla fansen. Så att det kommer två stycken små intervjuer som följer direkt på unboxingen av den här. Men hörni, nu slutar vi snacka och så börjar vi packa upp istället. Och då är det ju så här naturligtvis en snygg svart låda. Det är vi bortskämda med nu för tiden att man kan det här med förpackning, och i den så ligger naturligtvis telefonen. Och nu har jag ju haft den här uppe och jobbat med den i flera omgångar, så att jag har ju satt på skalet och sådär till exempel som följer med. Vi ska prata lite grann mer om den alldeles strax, men vi tar resten av lådan först, och då är det inga större krusiduller egentligen, utan det är ju en liten sån här med lite bruksanvisningar och den här pinkontakten, det här lilla verktyget så du kan öppna pinluckan. Och sen är det ju då det som faktiskt är någonting att ha, va? Som är någonting att skriva hem om och som är lite specifikt i den här. Och det är ju den här laddaren. Det är alltså en 30 watts laddare med en USB-A till USB-C-kabel. Så att den här laddaren ser ju då till att verkligen snabbladda den här telefonen. Så fast den har ett gigantiskt batteri på 5200 och någonting milliampertimme, så laddar den på en timme ungefär. Vilket gör att du på en timmes laddning har en telefon som faktiskt med någon slags normal användning håller i 2 dygn. Och det är ju helt makalöst. Telefonen i sig själv då ser ut på det här viset och har ju då den här snygga inbyggda fingeravtrycksläsaren, så att du bara lägger fingret på skärmen där och så låser den upp. Naturligtvis så har den en enklare Face ID också. Jag skulle i dagsläget inte rekommendera den, vad jag kan säga i alla fall så säger väl de allra flesta tester att den inte är så säker som Apples till exempel. Men däremot så, alltså fingeravtrycksläsaren, jag tycker den funkar otroligt bra. Den är snabb och det är inga konstigheter. Telefonen i övrigt då som sagt, eller mobilen får vi väl kalla den. Den kommer alltså med ett sånt här litet plastskal som följer med. I övrigt är det ingenting som följer med. Det är inga lurar, inget headset, inga adaptrar, ingenting sånt. Utan det är laddaren med USB-A till USB-C-kabel, snabbladdare, ett skin. Och sen är det då själva den här. Och det är ju detta här som är det coolaste. Jag ska se om jag håller den så kan ni se. Här är alltså 5 stycken kameror. Allt ifrån en extrem makrokamera, förvisso bara med 2 megapixlar, men ändå du kan komma jättenära med den. Du har ultravidvinkel, du har normalkamera som dessutom klarar 108 megapixlar. Du har 2 gånger zoom som man då kallar för portrait mode. Det motsvarar ungefär 50 mm brännvidd på en vanlig spegelreflexkamera, en 35 mm spegelreflexkamera. Sånt som vi gamla fotografer pratar om, 35 mm spegelreflexkamera. Och sen så har du då den här lilla superzoomen här som egentligen är en 5 gånger optisk zoom, men som du lätt kan pressa till 10 gånger. Och den kan dessutom ge dig 50 gånger digital zoom. Och då börjar du naturligtvis dra iväg lite grann, men man ska ha klart för sig att de där digitala zoomarna, det är ändå inte samma sak som att du bara tar bilden och sen beskär du den, utan den jobbar lite mer med det. Och inte minst är det ju då den här 105 megapixels kameran som är, eller 108 megapixlar är den kameran på. Som låter dig laborera jättemycket. Min synpunkt på den här, det är att den är otroligt välbyggd. Den har lite kul detaljer som att den har en IR-blaster här i den änden.
och den har faktiskt fortfarande 3,5 mm vanligt hörlursuttag där. Byggkvaliteten är kanon, ligger bra i handen, väger precis lagom mycket, batterikapaciteten är enorm, kamerorna är grymma. Mjukvaran, helt okej okay, skulle jag säga. Alltså i dagsläget så är det ju då MIUI 11 som det heter, som i denna versionen bygger på Android 9, alltså på Pi, Android Pi. Jag ser fram emot att det kommer en uppgradering till Android 10 istället. Då kommer jag känna mig mer hemma i den. Men annars är det en stock Android, så att allting som du kan göra på Androiden kan du göra här också. Med Googles vanliga standardoperativsystem. Och sen så har man då lagt ett skin över med lite egna applikationer och sådär. All in all, fantastisk telefon för vad det nu den kostar. 5990 eller något, och då får du med det här bandet också. Ett aktivitetsband som faktiskt håller i 20 dagar på en laddning och sådär. Och synkar snyggt och prydligt med den här. Överhuvudtaget imponerande produkt. Nu får ni höra vad Jackson, fotografen från Australien, tycker om den. Take it away, Jackson. I got a chance to speak to one of the Xiaomi creators here, and Jackson, please give us an introduction. Who are you? So my name is Jackson, and I'm one of the Mi creators, and I am a designer, photographer, and also a filmmaker. So I've been doing about photography for about the last 4-5 years or so, just taking it a bit more seriously for the last 4-5 years. But my interest actually started maybe 10 years ago when I got my first phone. So this event's actually, you know, really interesting to me because a little bit back to basics. It's back to basics. Yeah, full circle. How I first started. Yeah. So so it's great, and I'm just happy to, you know, help Xiaomi promote the message to encourage people to start creating with the phones. You know, got a chance to test out the Mi Note 10. Yeah. With the crazy amount of cameras. Yeah. And so one of the great things about that is obviously the 5 cameras. So it gives, you know, people, creators, a lot of flexibility to actually get the vision from their mind, you know, into the phone, you know, and put it out there. Yeah. Because before then, you got so much restriction with the phone, you got one camera, and then now we're starting adding more and more. And then with Xiaomi, pushing to the 5 camera, which is pretty amazing, which is awesome. And this might be a little bit like asking you what's your favorite child, but which one of those 5 cameras is your favorite? I am switching between process the portrait and then the ultra wide angle at the moment. Right. So I'm still playing around with those. I'm not yeah. The greatest, I guess, advantage for mobile photography is that you have this powerful device always in your pocket. Mm-hmm. So you're not always gonna have, you know, your professional cameras always around, and the best camera is always the one that you have. Classic quote there. Exactly. Yeah. And I truly believe that. Because like with the phone nowadays, like the quality is just so amazing, so good, that a lot of times you can't even tell. And you know, photography is mostly, obviously there's a lot of stuff about photography, but a lot of it is, you know, to do with, you know, light and shadows and the composition. And if you can get those right, you can create good image. Jag gillar australiensare. Jag hade kunnat prata en hel vecka med Jackson. Skön kille. Och vet ni, det här var den allra första intervjun som han någonsin gjorde live så här på video. Men sen fick jag möta Nelly också. Och Nelly är alltså ansvarig för att ta hand om deras fans. Och det här är lite häftigt för att Xiaomi jobbar med fansen på ett lite annorlunda sätt än de flesta andra techföretag som jag har haft att göra med. Här kommer Nelly. I got a chance to sit down with Nelly, who is kind of in charge of all the creators here and all the fans. Exactly. Correct? Correct. How is that? Intense. Yeah. It's good. It's good. It's very rewarding because right now we're here in Sweden, right? In Stockholm. It's the first time that Xiaomi is arriving. Mm-hmm. And we already have hundreds, thousands of fans that are really expressing their support, and they are really, really excited about us being amazing, here. That sounds amazing, yeah. So yeah, it's really, it feels very, very nice. Yeah. Like to come, you feel like you're coming home even when you're not at home, right? So. And they all want a piece of you, right? They all yeah, maybe sometimes. Have you been able to make them happy? I think so, yeah. They gave us like very positive like reviews. Like they're all like expecting like a lot of products, maybe even more than we can bring in the very beginning. Mm-hmm. But yeah, that's really nice, like to see them like with that excitement. Is that the thing that makes the fans most happy?
products, or is there anything else that they crave from you? No, yeah, I think like products definitely, like, and of course our MIUI system, like many of them, that's how it started, like that's how our fan base started, like thanks to our software, and then it that developed into our hardware, our products. Yeah. And you're kind of unique in the way that you work with your fans. I mean, I work with a lot of tech companies, and I've never seen anyone spend so much time and effort on the fans. Why do you do that? What's the point? Because I mean, I like it. They're gonna I'm a buy people's your, person. They're going to buy your stuff anyway, so why? No, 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 that's the thing. that's what I have always said. Like, I really believe that Mi fans are Xiaomi's superpower. Mm-hmm. Like, without them, we are not, like, anything. We're standing here because of them. And to be in charge of, like, the community, that's where you really get to see the real Mi fans, the real persons, and to interact with them. And to see like that face to face, it's really that's the thing, very rewarding. That makes all the sense. Now you said that word again, that you're in charge of them. And I just told you before when I interviewed Catherine Marr, who is head of Wikimedia, she said that I'm in charge of nothing and responsible for everything. And I guess you can relate. Feels like that. Feels like that. No, yeah. So is there anything you would like to say to the Swedish fans now before we go? Well, thank you very much, like, for the support. We're really like making our best effort. We're trying like really hard, like, to bring you the best as always. And well, thank you for like your trust in us. And yeah, like, thank you for having us here in Sweden. Okej, okay, då har ni fått träffa Nelly, ni har fått träffa Jackson, ni har fått höra mig recensera den här. Varför inte passa på att följa Xiaomi i Sverige på Twitter? Det är där de är mest aktiva. Så missar ni inget spännande. Och härmed avslutas mitt formella samarbete för den här gången med Xiaomi. Men det är inte slut. Jag kommer förmodligen återkomma när jag har fått händerna på deras skoter till exempel. Ser jättemycket fram emot. Tack för att du hänger på.